Ett stort slukhål stoppar trafiken på E4. Hålet uppstod mitt på vägen mellan trafikplats Lästringe och Tystberga utanför Nyköping under natten. Och flera bilar ska ha kört ner i det och fått skador. Därför stoppas nu trafiken helt i södergående riktning och leds istället om via väg 800. Trafikverket arbetar sedan i natt med att täppa igen hålet och vägen beräknas vara stabiliserad igen vid 4-tiden i eftermiddag. Slukhål är ett annat ord för hål som plötsligt öppnar sig i marken. Det finns både naturliga och så kallade mänskliga slukhål. Naturliga slukhål uppstår oftast i kalkstensområden. När kalkstenen löses upp eller vittrar sönder bildas det ett hålrum som rasar ihop. Den här typen av hål kan bli enorma och mäta tiotals meter i både diameter och på djupet. Det finns också mänskliga slukhål som har med byggnationer att göra. De uppstår ofta i sandiga jorder vid en vägbank eller andra konstruktioner. Ofta på grund av att vatten transporterar bort material under ytan. Hur slukhålet på E4 uppstod är i nuläget oklart.